Hälsan allihopa, alla mina älsklingar och en flickvän till också. Ja. Jo, nu blir det jag heter Timmy Carl Bertilsson, 1995, just det, och Mercedes-Benz också. Jag älskar bilar som Mercedes-Benz också. Det gillar jag. Ja, men här är min nya mobil som startar. Det är iPhone 14 Pro Max som jag startade. Och är till Coins drömkillen. Det är jag. Ja. Mm. Jo, och men här är YouTube vlogkanal och nya musikvideo låtar också. Det är jättebra. Ja, nu ska du köra en dansband låt som ni gillade förut. Ja, låten heter En mycket bättre man. Det är jag. Ja, just det. Då kan man säga om Karins drömkillen, det är jag, en mycket bättre man. Det är jättebra. Då så blir det att vi är tillsammans jättelänge. Idag så. Så blir det att jag ska sjunga den låten. Om mig och om min flickvän. Om Karins drömkillen. Det är jag en mycket bättre man. Det är bra. Ja. Mm. Det är bra. Vi kör vattenflaska istället. Ja. Jag hinner inte vara till glas. Vi körde flaska istället. Ja. Det är jättebra. Jo. Nu artisten heter det här. Min favoritidol. Dansbad artist. Som heter Schütz. Just det. Ja. Nu är nummer. Nu blir det nya nummer 7. Just det. Mm. Spellista, det är nya senaste olika låtar. 2024, det är mesta jag älskar i år av den senaste. Det här låten. Ja. Mm. Jag tror att utan mikrofon. Ja, det är jättebra. Nu kör vi om här låten. Ja, för er. Nu kör vi en mycket bättre man. Det är Karins drömkillen låt här nu. Det är bra. Nu kör vi. Nu svänger vi drömtjejen. Älsklingen. Men imorgon dimmar
med kanal och lacka och jag skickar alla länkar och sök på mig Timmys videokanal Sjuke och Sofia. Just det, kommentera till er, skriver om kärlekens jobb, party också om vad ni vill kan göra och det bara svar du är ja, då börjar jag säga nu har ni så lycka till om det här spännet till. Det är bra. Ja. Nu kör vi det här musik till sen när jag kommer hem. Det är bra. Så, puss. Ja. Yeah.